My first idea was to make a classical April Fool's video to try to fool you. But since I have you, amazing followers, here on YouTube, one of you gave me a better idea. The idea was as follows. Why don't you make a video about all of Liseberg's past April Fool's jokes? Thank you so much, you know who you are. So I started to think about this, and I realized that the idea is great. This is Coaster Stop, and an April Fool's edition of a Liseberg video. Today we are going to talk about some of the past April Fool's jokes that Liseberg have presented us with. Of course, we will not include this year's April Fool's video, since it of course have not been released. Or maybe it has right now though. Instead of me trying to fool you once a year, we instead talk about how Liseberg tries to fool us once a year. Welcome to Liseberg April Fool's video, edition 2022. Because this is the first ever April Fool's video that we make, we have to go back in time to see what we can dig up. We're not going that far back though. For this year, we will look at the most recent April Fools from the park, and even if you remember all of them, they will give us quite some laughs. Believe me, I have been laughing a lot while making this video. As a matter of fact, this is the most laughs that I had while making a video. Let's start with the exchange program that Liseberg and Gröna Lund tried to fool us with back in 2017. This joke was very well planned. I do not have any videos, but we do have this amazing post from Gröna Lund. At first glance, it looks fine, but when we look again, we can see that Jetline is gone and Kanonen is in its place. At this time, Kanonen was laying in pieces outside Liseberg, so it could have made sense. It was said that Jetline was sent to Liseberg and Kanonen to Gröna Lund. I love the cooperation that happened between the parks for this April Fool. Amazingly done. The year after, in 2018, Liseberg introduced their brand new attraction Hoppet, or The Jump. Here is when the park started to make videos as their April Fools. It is in Swedish, but I have created subtitles so that you can follow even if you don't know Swedish. Vi insåg att Valkyrie inte kommer hinna bli klar till premiärdagarna. Så satte vi oss ner och funderade på vad kan vi göra för roligt nu som hela Göteborg och Sverige skulle uppskatta. Det är väldigt spännande miljö och andra häftiga åkattraktioner, så varför inte bungee jump? Och nu har vi ju Valkyrias stålkonstruktion och lift monterad och klar, och den har visat sig väldigt lämplig och utöva den här attraktionen på. Så man kommer att hoppa från toppen av liften ner mot Mölndalsån, någonstans cirka 50 meter fritt fall. Och ja, det passar precis in i våran attraktionsportfolio tycker vi. Superhäftigt. Ja, vi har ju sedan länge haft samarbete med Liseberg. Vi har ju flugit Lisebergs ballong, inte riktigt som helst, utan den ballong som ser ut som Lisebergs kaninen. Så det är ett naturligt steg att fördjupa och utveckla det här samarbetet till att nu också kunna gälla bungyjump. Det finns för närvarande ingen fast hoppanläggning i Sverige, så det är extra roligt att det kommer att bli just här på Liseberg. Höjden är fantastisk, utsikten är magnifik och ja, stämningen är helt enkelt rätt. Det är här man ska köra bungyjump. Thank you.
It's not that much to comment about this. This is fantastic. Valkyria couldn't open, so jump bungee jump from it instead. Of course it didn't happen, but yeah, I think we could have. In 2019, Liseberg was added again with Valkyria. This time the park just completely ignored any common sense and decided to try to fool us with a new water ride. Nej, men när jag först hörde om idén att Valkyria skulle bli en vattenattraktion så tycker jag att om vi kombinerar det med vad vi ska göra i den nya vattenparken så är det ju perfekt att låta våra gäster få en glimt eller en känsla av vattenattraktioner. Att man nu kan åka en berg-och-dalbana med barkläder eller med skyddskläder på sig och bli blöt på riktigt. Och det är precis det vi ska göra i vattenparken sen, så det är perfekt kombination. Att vi egentligen några år innan vi öppnar hinner testa Valkyria ifrån som en vattenattraktion. Och så ser vi vad tycker gästerna om det helt enkelt. Jo, den stora skillnaden är att tunneln delvis är fylld med vatten. Så man störtar ner 50 meter i det stora droppet. Ner i vatten, det skvätter rejält jämfört med flumrad. Flumrad är ingenting. Det här kommer bli en stor våg som slår upp i tunneln. Och vi kommer också rekommendera de som sitter framförallt främre delen av tåget att faktiskt ta på sig skyddsglasögon när man åker. För att man blir blöt, det är garanterat. Sorry for pausing the video, but this needs to become a thing. I have to challenge everyone to bring a pair of these amazing looking swim goggles and make this the official riding gear of Valkyria. At least, let all of us do this once a year. So, comment down below on what day this should be. Ride Valkyria in swim gear. Jäklar vad blöt man blev. Det var riktigt roligt, men jag blev blötare än vad jag trodde. No, Liseberg. This would never work and we could get seriously hurt if they filled up the tunnel with water. And I don't like the water ride, so please let Valkyria stay as it is. But A for effort, Liseberg, but you did not fool us on this one. In 2020, Liseberg tried to fool us with something that they actually possibly could do. No, they won't. Don't worry, we need to control our sugar levels. But they could. Kan du berätta lite om sockerförbudet? Jo, men det är precis som det låter, att vi kommer införa ett sockerförbud, och vi har gjort det på framförallt alla våra spel och lyckohjul här i parken. Ja, vi tar det här beslutet för att vi vill visa på samhällsnyttan, och vi vill ta bort allt raffinerat socker och tillföra mer valbara alternativ ur en hälsoperspektiv för våra gäster. Som alla vet så är frukt också godis. Så vi kommer ha päronhjulet, titta på ett kiwihjul och även min favorit då, bananhjulet. Grattis, hur känns det? Känns jättebra. Gillar du bananer? Alltså jag älskar bananer. Vad tycker du nu om att Liseberg har infört ett sockerförbud? Vilket innebär att vi tar bort alla sockerprodukter här och istället använder sådana här hjul med bananer till exempel. Mm. Nej, men jättebra. Det är ju ändå fruktsocker i, så att man kommer ju undan på det sättet. Du då, vad är din inställning till banan? Banan, jag är jättepositiv till banan. Så visst att nöjesfält och kanske Liseberg med våra hjul är förknippade med chokladhjul och sådana saker. Men i takt med att tiderna förändras så vill vi också hänga med. Så därav detta initiativ. Vi har ju haft bananförsäljning här tidigare. Det var ju redan vårt öppningsåret 1923. Då fanns det redan då bananförsäljning här. Så att vi spinner på vår egen historia lite och kopplar an till våra rötter med det här. I mean, it's fun. And I like the music. But you can do better, Liseberg. Come on.
In 2021, they did just that. Better. Way better. This is Lisebibanan. B for bees. Berätta anledningen till att Lisebergbanan numera kommer vara snabbare. Ja, vi på Mekaniska, vi arbetar ju med underhåll och förbättrar våra attraktioner hela tiden. Och någonting som gästerna märkt de sista åren är att Lisebergbanan har gått lite långsammare. 1987 när den invigdes så då gick den 84 km i timmen ungefär. Men sakta över åren så har då hastigheten sjunkit. Så nu ligger den på 79 ungefär. Och det är ju som sagt en liten bit under den ultimata åkupplevelsen, för då börjar man över 80 km i timmen. Och hur ska ni då få attraktionen snabbare? Vi har ju provat ganska många olika varianter. Vi har haft nära samarbete med en kullagertillverkare och olika fetter har vi provat och allting sånt där. Och nu har vi haft lite extra tid då, sista tiden, och provat olika varianter. Och det har visat sig att vanligt bivax har varit det absolut bästa att lägga på rälsen. Och bara smörja in rälsen med bivax. Precis. Hur påverkar då bivaxet? Bivaxet så har vi mycket bättre resultat än vi faktiskt hade trott. Så efter vi har provat det här och kört några varv så har vi kommit upp i 87 km i timmen. Och det är ju mycket, mycket bättre resultat än vad det är i dagens läge med sina 79. Varför är just bivax så bra, Nadia? Det är bra av flera anledningar, men det är ett hållbart alternativ av smörjmedel till Lisebergsbanan, och vi kan producera det själva i parken. Så det är, då blir det både kostnadseffektivt och ett bra miljöval. Hållbarhet är ju något vi jobbar med mycket med här på Liseberg, så att det ska bli jättekul. Ja, exakt. Och vart kommer vi då få bivaxet ifrån? Vi kommer producera bivaxet själva här i parken, så vi kommer ta hem 500 bikuper som vi kommer placera ut här uppe på berget. Lugnt och fint och mycket ängsblommor för dem. Så vi kommer bli helt självförsörjande på bivax. Och vi kommer få mycket honung som vi kan sälja i våra butiker. Så det innebär att det kommer flyga runt massa bin här i parken i sommar, stämmer det? Precis, det kommer det göra. Vi har haft bin tidigare, men de var lite aggressiva mot våra gäster. Så nu har vi valt en art från norra Sverige. Mycket lugnare temperament. Vi vill ju att både gäster och bin ska trivas när vi är här på Liseberg. Så det kommer funka kanon. Ja, det ser vi fram emot. Stort tack, Birgitta. Tack själv. Robin, skulle du kunna visa lite hur det går till nu då? Ja, precis. Nu har vi det vanliga bivaxet här. Och det här lilla röret här, det får ju symbolisera rälsen. Så då går vi så glider vi bivaxet så här över hela rälsen. Och sen ska vi visa den då. Va? Ingen friktion alls. Jäkla bra glid faktiskt. Det är strålande. Nu står vi här vid bromsen och det känner man när man åker Lisebergsbanan att det är lite kraftig inbromsning. Och en av då sideffekterna vi märkte när vi provade honung, det var ju att den bromsade ju ganska ordentligt. Så då ska vi helt enkelt applicera honung här på hela bromsen för att få en mjukare och behagligare inbromsning. Nu kan vi se här om vi tar lite honung på rälsen. Så ser man det. Det här går ju liksom... Åh! Det mjukt och fint det bromsas in. Det blir stor skillnad. Det är mycket behagligare upplevelse. Fascinerande. Jättefint. Det här är en av de största innovationerna inom nöjesparksbranschen de sista 50 åren, så vi är otroligt stolta över resultatet. Och det är en av mina personliga visioner är ju kanske i framtiden att byta namn på Lisebergsbanan till Lisebibanan. Och måla rälsen gul och kanske loken svartgulrandiga. Men det är ju min egen vision. Jag presenterade det för mina chefer och de sa ju tvärt nej, så jag är ju väldigt besviken. Tack så mycket. Tack.
This is, in my opinion, the best April Fool's video yet. I hope that we have some more videos like this in the future from the park. This makes me laugh so hard. Well done, Liseberg. I honestly heard people in the park during summer 2021 talking about how much faster Lisebergbanan felt. So, Liseberg, the B-Wax worked. Put some more. What Liseberg has in store for today, I do not know when I'm recording this, but I hope that I do know now when you're watching this, and I hope that I'm sitting at home laughing. This is Coaster Stop and a Liseberg April Fool's video. Please like the video, share the channel and subscribe for more fun in the future. And about the April Fool's, see you in a year for the next one.